Många som förbereder sig för ett cykellopp spenderar mycket tid i sadeln och det är jätteviktigt. Men ofta glömmer man hur viktigt det är att styrketräna också. Styrketräning inför cykellopp gör det inte bara snabbare utan det gör också att du blir starkare, står mot slitage och undviker skador också. När man styrketränar inför cykling så är det viktigt att använda vikter också. För att när du cyklar så använder du stora muskelgrupper och de behöver ofta tunga vikter för att utvecklas optimalt. Jag kommer nu visa 4 stycken grundövningar som är perfekta att använda inför sin cykelträning. Den första övningen är knäböj med skivstång. Och något som är gemensamt för alla övningar jag kommer visa nu är att börja alltid med att träna in tekniken först och våga sedan öka på vikter. Det är bra att variera vikterna man kör med så att man ibland kör lite tyngre och kanske 5x5 repetitioner. Och ibland kör man lite lättare vikter och kanske 4x10-12 repetitioner. Mycket studier visar på att man får stor fördel av att variera vikterna när man styrketränar. Börja med att hålla tårna lätt utåtvinklade. Håll knäna utåt också när du kör knäböj. Tänk på att ha vikten på hälarna och inte fram på foten. När du går ner så tänk på att skjuta bak rumpan, fram med bröstet, bak med axlarna och håll blicken framåt. Försök att gå djupare än 90 grader när du går ner. Nästa övning är höftlyft med vikt. En nära på ultimat övning för kraftutveckling och styrka i baksida lår och i rumpan. Något som kommer att göra dig både snabbare och stabilare i cykeln. Höftlyft kan du köra antingen lutandes mot en bänk eller liggandes på marken. När du ligger ner så ska du lyfta upp knäna, ha tyngden på hälarna. Och när du sen ska trycka upp stången så ska stången ligga precis ovanför blygdbenet. När du sen lyfter upp härifrån så trycker du från hälarna och skjuter upp med höften med maximal kraft. I toppläget, stanna till, knip ihop skinkorna som du hade en nöt emellan dem och kom ner. Nästa övning är den klassiska plankan. En huvudregel när man tränar för prestation är att träna det du vill bli bra på. Och crunches och sit-ups kan optimera dina magrutor. Men det är inte riktigt en rörelse som du använder av när du cyklar. När du cyklar behöver du framförallt vara stabil i magen för att kunna parera slag mot stock och sten, när du reser dig upp eller när du byter vinkel på ramen. Och det är framförallt en statisk anspänning du gör. Därför är plankan en bättre övning än sit-ups och crunches för en cyklist. Kom ner på dina armbågar och på dina tår. Håll blicken ner så du får en neutral vinkel i din nacke. In med skuldrorna. Spänn mage och rygg. Tänk på att vi främst vill träna upp vår styrka i magmuskulaturen och inte vår uthållighet. Därför ska inte målet vara att bara överleva plankan så länge som möjligt. Utan vi vill aktivt aktivera muskulaturen optimalt genom att spänna våra magmuskler så hårt vi kan. Och istället hålla den spänningen i 8-10 sekunder och försöka göra det 4-6 repetitioner. När du tränar för cykling så är det viktigt att bli lika stark i båda benen. Det ger dig en större kraftutveckling så du cyklar snabbare men det är också en skonsammare för din kropp. Därför är det viktigt att köra enbensövningar, framförallt när du tränar benstyrka. I stort sett allting som du kan träna på 2 ben kan du träna på 1 ben. Du kan göra knäböj, marklyft, olika typer av utfallssteg på 1 ben. Övningen jag ska visa nu är enbens marklyft med hantel. Den här övningen kan du göra både med skivstång, kettlebell eller hantel. Du håller vikten i ena handen. Ställer dig på 1 ben. Håller blicken framåt. Skjuter ut det bakre benet. Och fäller i höften. Sträck ut fullt i toppläget. Marklyft är inte främst en övning för ryggen. Utan en övning för baksida lår och för rumpan. Nu har jag gett dig 4 superövningar att använda som grunder i din cykelstyrka. Att köra 1 men gärna 2 styrkepass i veckan utöver din cykelträning kommer kunna göra ett superskillnad både i din prestation och att förebygga skador och slitage. Tänk på att våga träna med vikter i din cykelträning. Stort lycka till!